Startlopp 4, det har vi om 5 minuter. Vi kallar det start om 5 minuter. Klart. Ett. Två. Kör. De är iväg. Vi har två Sonjare som öppnar bra. Tar hand om ledningen. Här kommer 4 Superior Brew mellan hästar 3 Kingdom Come. Snabbast från tillägg, 10 In Case of Fire, har på utsidan 11 Excel Brown, galopp för 4 Superior Brew. 3 Kingdom Come tar över täten i utgången av första sväng. Leder före nummer 2 Sonjare, 1 David Frontline. Det är nu på väg upp för att passera 500 meter längst fram, där har vi nummer 3 Kingdom Come på en 16,2. Längre ner finns 5 Babaris. Följde sin tur av nummer 10 In Case of Fire. 5 Babaris, just nu 4 på innerspår. Där bakom 10 In Case of Fire utsöker sig nummer 5 Babaris. Nu kommer det här ur svängen. 5 Babaris som etta i andra spår. Kollar vi längre ner hittar vi 6 Fade to Black Ås. Vi når 1000 meter med nummer 3 Kingdom Come på en 15,5. Drar på det framme i 20-talet meters ledning nummer 2 Sonjare som andra. Först i andra spår nummer 5 Babaris, andra ytter 10 In Case of Fire. Tredje ytter 6 Fade to Black Ås. Vi hittar längre ner också nummer 7 Homeland Pellini. Bit ner finns även nummer 9 Alberto Ray. Ute då på den sista bortre långsidan 13 Bear Hope en bit ner, liksom nummer 12 Mima Ortus. Men där framme så har vi 1500 meter på en 15,5. Mycket klar ledning alltjämt för nummer 3 Kingdom Come. Vi har nummer 5 Babari som tar upp jakten där bakom. Laddar gör också nu nummer 10 In Case of Fire. Som är på gång via tredje. Längre ner följer också i rygg på denna nummer 6 Fade to Black Ås.
Här är 10 In Case of Fire. Upp på utsidan och har kopplat greppet vid upploppets början. Längre ner testar nummer 6 Fate to Black Ås. Men det är 10 In Case of Fire som har greppet med 100 meter kvar. Fate to Black Ås kommer. Här kommer också nummer 1 David Frontline. Som närmar sig något i slutskedet. In Case of Fire, David Frontline. Sista biten In Case of Fire! In Case of Fire, 6-årig Valak efter Jaraboko, undan Pearl Follow. Det är Magnus Fagerberg tillsammans med Jenny Erlandsson som är uppfödare. Stall Elving AB tillsammans med Fagerberg och Boroni HB är det som äger. Joakim Elving tränar Rickard Skoglund i sulken. In Case of Fire, som var ett av utropstecknena i sin årgång efter en kanonstart på karriären, räknades som en av kandidaterna i kriteriet så småningom. Ja, och därefter så har det strulat en del. Är han tillbaka nu, tror du, Rickard? Jag hoppas man. Han kändes i alla fall väldigt fin idag. Så att det har ju varit den här frisörsgrejen på honom, så att det bara han håller ihop det så har han alla möjligheter att komma tillbaka. Om du får känna och beskriva hur han kändes idag jämfört med de här andra starterna han har gjort här. Jag tycker man var mycket spänstigare nu än man har varit de här startarna jag har kört på senare tid. Mer likt en häst som han var som treåring. Nu var jag också inte startat på ett tag, så han var lite smårullig i loppet där. Men det kommer ju bli bättre när han får starta på. Och jag såg också hur du gärna ville ha rygg där, Rickard, och inte ge han upplevelsen som första i andra spår. Hör rätt då? Ja, det var nästan så att jag satt kvar invändigt. Placeringen var väl sekundär för mig idag. Men nu när vi kunde få rygg och köra på sättet vart det optimalt på hästen. Finns det mycket resurser kvar i den här, va? Absolut. Han är ju, hans kullkompisar som han slog från utvändigt för den här gången har ju blivit dubbel- och trippelmiljonärer, flera stycken av dem. Så att i grund och botten är han ju en häst för de loppen. Slog vi Borups Victory, till exempel, regelrätt några gånger? Han tog han ju från dödens 2 gånger i rad. Där, så att man brukar säga det att man slår inte en häst om man slår en från dödens. Så att möts vi nästa gång så kanske det blir lika igen. Stort grattis. Tack. Då får vi en segerreflering från Rickard Skoglund. Här kommer In Case of Fire. Sometimes I get a good feeling. Yeah. Get a feeling that I never, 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 never had before. No, no, no. I get a good feeling. Yeah. Oh, sometimes I get a good feeling.